Jag har ett mickskydd av plast. Nu ska jag för er berätta om en tjej som liknar inget jag sett. Hon är ganska lång och lustig. Hon har en rolig dialekt. När hon pratar så börjar man le. Hon gör en glad varje dag. Ladies and gentlemen, nej, nu får det räcka. För här kommer Rebecka med en mickövertråd som är gjort av plast. Nu ska alla gunga för hon kan faktiskt sjunga. Så kom igen nu så tar vi. Lamporna tänds och ingen tror det de ser. Gummistövlar och färgat rosa hår. Ingen kan missa henne där hon står. När hon går fram till sin mikrofon.